Ärade minister, professor, våra synskadade vänner, bästa hedersgäster, ärade föreningens medlemmar, bästa damer och herrar. Jag har glädjen att välkomna er alla hit till denna festtillställning, vår förenings 125-års jubileumsfest. Föreningen grundades för om två dagar 125 år sedan och har haft en stor betydelse i det synskadades historia i Finland. Jag hoppas att vi kan alla njuta av en trevlig fest och ta del av intressanta historier. Mina egna beröringspunkter och lärdomar om den synskadades liv har jag fått nog på väldigt många olika sätt. Jag har haft goda kontakter med många i föreningen, men framförallt fick jag redan på skoltiden följa med en synskadad skolkamrats, klasskamrats liv. Vi avlade studentexamen tillsammans och vi förstås har mötts i det där olika tillfällen, de här klassmötena som man har med fem års mellanrum eller vilka mellanrum man nu har. Nu börjar det vara så länge sen, så vi måste nog ha mycket oftare möten, för att också denna min synskadade vän, han dog för en tid sedan. Men på något sätt har man ju sådär lite stolliga funderingar när man själv ser om vilka som är svårigheterna. På dessa klassträffar så brukar han berätta om utlandsresorna tillsammans med sin familj. Och då frågar vi att, men vad är det för vits att vara utomlands när man inte ser? Alltså den här dumma frågan. Och när han berättar om alla intryck som han har fått, och vad han har lärt sig förstås, hans familj, hustru och barn, berätta om det synliga. Men det finns ju så många andra saker som man kan insupa intryck med. Så att det var en sån här bra läxa åt oss som fråga. Våra gemensamma middagar gick fint, alla hjälptes åt och vi hade förfärligt roligt när ibland ett glas ändå föll omkull och sånt. Så att det är med mycket förståelse och humor och glädje som allt det här kan gå väl. Och sen var ju en annan sak förstås genom hundarna. Min käraste goda vän Uma Aaltonen, som tyvärr också är borta sen ett par år tillbaka, hon var ju så starkt engagerad i handikappfrågor och i hundar. Så att hon tog mig till den här hundskolningen, olika hundskolningar, och det kändes lite tråkigt igen när jag träffar så många trevliga hundar där nere och när man inte får paja dem, när man inte får röra dem när de är i jobb. Och det har jag ju fått lära mig och det respekterar jag, men i alla fall. Det är inte lätt att förstå hur stor den samhälleliga förändringen har varit under de senaste 125 åren. Bara under de 25 senaste åren har vårt lands bruttonationalprodukt per capita trefaldigats. Också våra synskadades och handikappades situation i landet har kunnat förbättras och läget i samhället överhuvudtaget på en helt annan nivå. Då vår förening grundades på 1800-talets slut hade de blinda mycket små möjligheter att få ett tillfredsställande liv efter att det gått ut ur folkskolan. Problemet gällde främst unga kvinnor som föreningen ville erbjuda skydds- och arbetshem. De blindas vänner tog sedermera också hand om de blindas utbildning i Finland och ansvarade för den blindas yrkesutbildning i Finland ända till 1970-talet, då yrkesutbildningen togs över av staten.